Och där är vi igång. Yes, grundläggande då för TIG-svetsen är att man känner efter vad man har volframelektroden. Spetsen mot materialet, lyfter upp den 3-4 mm och sen trycker på knappen, då startar den och svetsa. Man har ungefär den här vinkeln som den är i nu när man kör på sen. Och tillsatsmaterialet flyter man på härifrån, ungefär i den här vinkeln. Och som i alla svetssätt då, där man tillför tillsatsmaterialet, så ska man tillföra det i smältan. Man smälter först materialet och sen lägger på det här precis i framkant på smältan, så pulsar man in det så här sakta och fint så att inte svetsen blir för kall. Och håller sig. Det är viktigt också att man håller de här 3-4 mm ifrån hela tiden. Så att ni ser att jag har ett lillfinger på jordklämman här. Man måste ju ha en jordklämma också. Det är för att få stöd. Och man tar in armarna ordentligt på kroppen så att man får stöd, för att doppar man volframelektroden och skakar man så mycket som jag gör, så gör man det ganska lätt. Doppar man den emot här, då måste man slipa om den igen, för den måste alltid vara spetsig. Jordkabeln. Jordklämman sitter här. Vi svetsar ju bågsvetsning, plus och minuspol. Bågsvetsning med skyddsgas runt volframelektroden. Det här är det bästa svetssättet, ger bäst resultat. Så man jordar någonstans på arbetsstycket då. Så kör man därifrån helt enkelt.